nu. OMG, Hugo. Pappa kommer inte believe his eyes. Ska vi gå då? Ska vi gå ut där? Gå då! Kolla på benet bara när vi rör sig. Vi går hit. Kolla vad försiktig hon är. Säger den hästen är underbar. Går det bra? Åh, vad spännande! Nej, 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 Hugo. Du måste sitta upp. Vi kan krama hästen sen när vi är i kapp. Ja. Och så har vi fett mig här. Jättebra. Och så kan man hålla till den. Då ska man hålla så här. På ett speciellt sätt. Ska vi se. Det lyfts inget under. Så ska man hålla. Nu håller du som en riktig ryttare. Ska vi rida igen? Slå lite med på. Så bra, ja, bra. Fast rakt upp får man sitta. Du måste sträcka på dig en del där som är så. Sträck på dig, håll i där och jag annars så. Ja. Så, ja. Försiktig får man annars. Det går bara i mun. Inte krama hästen. Hugo, lyssna på mamma. Du får inte böja dig fram. Du ska sitta rakt med ryggen. Man ska spänna mamma och spänna. Ja. Så. Ja. Jag ska bara rulla upp mig och med benen. Bra! Vad duktig du är här. Och så sträck på ryggen. Sträck på ryggen, Hugo. Så, ja. Den här hästen tänker nog, what the fuck is going on here? Jag älskar det här, alltså det här, du säger vänta. Hur vet du det? Ja men du ser ju på henne, alltså hon gör anpassar sig då. Hade det här varit hennes ägare så hade hon gått fram och varit pigg. Hon vinner, hon älskar, hon gör liksom anpassar sig så efter honom. Är det så bra? På båda sidor lite grann bara, försiktigt, hon är känsligt, man behöver inte stå så hårt. Nu filmar mamma. Håll dig ordentligt. Kom vi. Nu är jag inte med alls här. Vad du är att hålla i. Det här måste vi ju visa Emma, Hugo. In med foten. Är foten i pannan så där, Hugo? Ja, håll i. Håll i hårt då. Och sen... Åh, vad du... Nej, jag hittade inte. Kör en gång till sista gången. Sista gången. Håll i hårt. Och så. Då kör vi.